Det är dags att göra en uppdatering. Det är slutet av september. Vi ska titta in i växthuset. Jag gjorde en video om när jag sådde här inne. Och nu ska vi titta på vad det är som har grott. För det har det faktiskt gjort. Och det är varmt här inne också. Det är 10 grader ute på dagarna nu ungefär. Och det ska faktiskt vara bra väder i början av den här kommande veckan också. Så det är skönt. Men så här ser det faktiskt ut. I bädden. Så det gror. Det man måste passa på är ju att vattna nu då. Jag ska vattna på en gång här sen jag har filmat. Men här kommer det dill. Och det kommer spenat. Och det kommer lite olika kål. Rädisor. Mer kål. Rucola. Så minns jag inte vad jag satte här. Jag har inte sett någonting av kajplöken än. Men jag förväntar mig inte några stordåd där. Men det här är i alla fall jättekul att det har grott. Har du sett min solros här? Det var ju min dotter som fick med den hem. Nu torkar ju den här. Men frågan är om vi kan ta några frön sen på den kanske. Kan det hända att jag kan ta lite frön på den? Men den har faktiskt varit jättefin här inne i växthuset. Den är ju väldigt stor, men det är ju en tanke kanske att ha en solros här inne även nästa år. Men det är kul, så jag passar på den här vattningen här då. Utomhus är det ju annorlunda. Där vattnar det ju sig självt när det regnar så mycket. Och om du och jag inte känner varandra förresten så heter jag Lovisa. Jag har den här kanalen Glädjens odling där jag pratar om odling i min trädgård i zon 4 i Sverige. I den här pallkragen ser jag att det börjar komma någonting. Här är det andra saker som gror, det har frösått sig lite grann. Jag har även i den här börjar det gro här nere. Även här borta. Jag har varit generös med frön ser jag. Den här pallkragen är fruktansvärt mycket smått som gror. Och det är alltså inte sånt som jag har sått. Däremot så ser jag här är det en rad med saker jag har sått. Här är det den här scarlet, rödbladiga kålen. Och sen i den tredje pallkragen är det också lite rädisor som har kommit upp här ser jag i alla fall. Så det börjar gro faktiskt en hel del i pallkragen här utanför också. Och om du vill se det så är det den här tredje sorten i odlingsstafetten. Det finns en video om det också om du är nyfiken. Sen håller ju rosenskäran på att bli tagen av frosten här nu. Jag har klippt in några blommor som jag har kunnat ta in och sätta på bordet. Men annars så är den lite förbi. Och även zinniorna. De var så fantastiskt fina så glömde jag att ta in dem och sen tog frosten de första natten här. Så det ska bara klippas ner. Annars så har jag fått hit gräsklipparen igen. Jag ska klippa förhoppningsvis sista gången. Jag har varit skitdålig på att klippa i år. Jag tror jag har klippt 4 gånger eller någonting på hela säsongen. Så det ska bli bättre nästa år, det lovar jag. Men det har ju gått i alla fall. Men det som är roligt nu då, det är ju det här som står framför mig som är den sista delen av den här lilla trädgården. Så nu har jag äntligen kommit igång med det här projektet att gräva. Så jag har jobbat på idag en stund. Grävt upp detta området här. Och planen är att gräva upp till staketet här. Så det är en liten bit kvar där. Och sen så är nog planen också att fortsätta hela vägen så här. Och då kommer alltså det här området att vara bärbuskar och fruktträd och så. Så det är planen för detta. Lite perenna grejer kanske också får jag plats med. Så här har du en hel hög med rötter ifrån, det var ju rhododendron och sly och gran och massa buskar, vinbär, hallon och allt möjligt. Alltså inte planterade vinbärsbuskar utan vilda. Så det har jag rivit med ett tag idag. Och sen så har jag varit hos min gamla farmor och grävt upp vinbärsbuskar tillsammans med min far. Så de står här och väntar nu då på att planteras ner och även en rot av rabarber.
Och sen så har jag rhododendronjord och det kan man undra varför, men det är ju så att jag också har köpt lite blåbärsbuskar då, så de ligger här och väntar på att bli nersatta, och då ska man ha rhododendronjord. För de är ju surjordsväxter då, så att de behöver ha den här rhododendronjorden för att trivas. Och innan jag visste att jag skulle få de här vinbärsbuskarna så hann jag också köpa 2 stycken röda, men det är ju helt okej. Man kan inte ha för mycket röda vinbär tycker jag. Och sen så köpte jag också 2 svarta. Och jag tror att hela det här buskaget är röda vinbär och sen så är de här små, det är vita vinbär. Så i så fall har jag ju 3 sorter. Och då fattas det ju bara rosa, så det hade ju varit häftigt. Men det är ju det som ligger framåt här då, att liksom göra i ordning den här delen. Så tanken är då att jag liksom tar bort allt gräs och alla rötter och sen så planterar jag ner och sen ska jag täcka detta med duk och flis. Och sen blir det ju ett mellanrum här emellan då, mellan pallkragarna där borta och så den här bärbuskträdplanteringen. Och då är tanken att det ska bli grönsaksland. Så att jag ska göra ett stort, stort grönsaksland här. Men när det gäller det grönsakslandet då, så kommer jag alltså bara att ta och gräva upp svålen och vända ner den. Och så kommer rötterna vara på ovansidan så att säga. Och sen täcker jag det området och så blir det till slut jord. Så jag kommer inte hålla på att skaka ur jorden och liksom ta bort gräset på något sätt. Utan det är bara att vända på den och så blir det gjort sen. Så det är ett ganska lätt arbete, just det här grönsakslandet. Det går ganska så snabbt. Det är ju samma sak som jag gjorde inne i växthuset då, att jag bara vände på svålen och sen så la jag på lite påsjord ovanpå på de bäddarna och jord ifrån gamla odlingar. Så det är ett ganska så smidigt sätt att skapa en yta tycker jag. Det finns ju också massa no-dig-metoder där man täcker med kartong och sådär, men då min upplevelse är att då måste man lassa på så himla mycket material, alltså du behöver ju lägga ganska mycket ovanpå den här kartongen. Så min lösning för att få liksom jord mycket snabbare, det är att man vänder på tuvorna. Det är ett jobb, men jag tycker att man tjänar mycket jord på det sättet helt enkelt. Så det är väl det som jag har hållit på med här. Sen har jag ju gjort en massa grejer när det gäller jalapenos. Och jag har fryst ner plommon och lagt in gurka och såna där saker. Men nu börjar det ju bli lite mindre tid i trädgården just med skörd och sådär. Så då tänker jag, då sätter jag igång och gräver nu. Och tar tillvara på de här soltimmarna som man har. Det finns ju inte så jättemånga på dygnet nu. Det är väl höstdagjämning nu, eller om den har varit redan. När det blir tid för att plantera ner de här blåbären som blir nu i veckan då, så kommer jag såklart göra en video och prata om de här sorterna om du är nyfiken på dem. Så du får helt enkelt hålla till godo med de andra videorna så länge. Och om du är intresserad av det här med blåbär så har jag en video ifrån förra trädgården där jag visade mina blåbärsbuskar och hur jag tar hand om dem.